Stefan Romare, MMA-nöjt här i Rom, Italien för MMA-EM. Jag sitter här med Alexander Lindgren som för ett par timmar sedan gick vidare till kvartsfinal i mellanviktsturneringen. Du är veteran. Hur kändes det här mästerskapet jämfört med andra mästerskap? Det kändes nog samma lika. Det är väldigt nervöst första dagen. Men det känns skönt att ha den avklarad. Du satt ju fast i en, var det en giljotin i första ronden? Naked satt jag fast i. Det var, ja, den var lite väl djup kanske. Och hur kände du sen när du kom bak till ringhörnan? Kände du dig påverkad av den eller var det bara, ville bara ge igen? Nej, då hade jag ändå fått komma in i matchen och komma igång, så det kändes bra. Och konditionen kändes också bra. Jag kände mig inte uttröttad så från första ronden. Och sen i andra ronden så blev du lite tillbakakakad. Då fick du sätta honom i en submission som det tog en liten stund innan han klappade. Kände du att den satt och att han bara var tuff, eller var det små justeringar du behövde göra? Det brukar ta en stund när jag får den. Jag har fått den på flera matcher nu. Men det kan ta en liten stund innan den sitter, och så självklart som du säger så får man justera på vägen. Men det, ja. Och imorgon blir det Storbritannien. Har du hunnit titta någonting på motståndet? Vet du någonting om honom? Börjat fila på någon gameplan? Nej, den där vet jag att han varit med på flera mästerskap tidigare. Jag känner igen honom, men jag får väl snacka lite med coacherna och så. Se hur vi tar hand om det imorgon. All right, missa inte det imorgon. Alexander Lindgren mot Storbritannien. Följ resultaten på mmanuk.se. Köp paketet på imf.tv och följ svenska landslaget fram till flera guldmedaljer. Alexander, tack så mycket för intervjun. Lycka till imorgon.